Många program går oftast att läsa på flera olika skolor. Har du kanske bestämt dig för att läsa samhällsprogrammet men vet inte riktigt vilken skola du vill gå på? Helt förståeligt. Jag ska träffa några gymnasieelever för att fråga varför de valde just sin skola. Häng med! Varför valde du just din skola? Var det någonting som var extra viktigt för dig? Jag valde designgymnasiet för jag ville plugga design och hörde designgymnasiet. Då känns det väl nästan som det självklara valet. Och sen tyckte jag läget var väldigt bra på Kungsholmen. Jag kom också från en skola med över 1000 elever, så att då komma till en liten skola kändes jätteskönt. Jag valde min skola för att jag hade hört talas om den via andra kompisar. Och jag tyckte det var skönt att få åka in till stan och lämna liksom skolorna där jag har bott tidigare. Extra viktigt här, som jag tyckte, det är grejen att i skolan jag ser att flera kulturer liksom från olika länder det liksom samlar ihop. Och man kan lära sig jättemycket liksom från kulturen, nationalitet och språket liksom man kan utveckla vidare. Varför valde du just din skola? Var det något som var speciellt viktigt för dig? Jag valde Drottning Blanka i Kungsholmen för att det är nära mig. De har den inriktningen som jag är mest intresserad av. Och jag ville gå en liten skola så man liksom... Man får gemenskap och man känner sig inte ensam. Det viktigaste för mig var väl nog både typ undervisningen och vad jag läste. Det handlade inte mycket om var skolan låg eller maten eller så, utan det var mest att jag ville gå på en bra teknikskola. Som ni förstår, det är väldigt individuellt vad man själv väljer att uppskatta. Försök att tänka efter vad som är viktigt för dig. Läget, rekommendationer eller hur läraren är. Ett steg närmare gymnasiekoll.